Ja. Nei, kom igjen. Yes. Ja. Starling. Ja, Starling. Det heter en fyra. One ups. Reckless wife. Ja. Kom. Wife. Wife. Du er en full. Man kan betala 1 år för att hämta ett basic land och lägga till hand. Så runt till hand. Flippar vi. Slåss. Kör en dom igen. Ja. Det låter i min tur, men jag tänkte att vi kör om du flippar. Ska du ta tillbaka han? Ja, will do, will do. Jag har mest på den. Ja. Ja. Och torsdag. Så nu har jag fått fram. Ja, vi kör. Det här är bland de mest fruktiga. Det är live-läget. Nu känner du mig död. Kör. Någon får vi visst i mitt öra att han inte ska ställa sändningar idag. Nej, kör. Är det sant? Ja. Det är sant. Kör. Du får inte ställa rörelse här. Nej. Tack. Det är sant. Jag får väl... Jag kan ha med. Jag heter Mantorsk. Kändas Philips? Ja. Vi, när du har tre skador på mig så kan du typa en sån. Nej, ett skador. Har du nummer tre? Damage mig. Ja. Den har spel eller Planeswalker som ska göra skador på dig. Ja, yeah, det går bra. Slåss. Då har jag två. Hva er det da? Enough turn, spiller jeg en sånn. Ja. Kjøtt. Nej, det kan man inte. Det är lite ge, så går det. Ghost Quake. Swamp, Burr Wraiths och en Phantasma Lynch. Okej. Sen är det ja. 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 Monark. Ja. Jag ska väl inte. Ja. Jag ska till Marcus. Sen vill vinna. Ja, men nu kan jag ta. Ja. Solen. Jag ska ha lite gubbar och liv. Nej, det är väl ändå jag kontroll. Så. Ja. Så du ska gå ner och kolla utan till vad det är. Ja, hoppas det. Och ta skorna och hämta att man. Ja, men då boxar jag. Sen är det Stor och vacker. Det var min tur, jag precis. Jag spelar en... Alla fall. I... Klart. Flashback är en Burr Wraith. Ja. Kopierar han. Ja. Får jag exakt med dem off? Tack. Jag kopierar den. Inte taget. Ta bort den. Klass. Ja. Vad fan? Ja. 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 Ja.
Jag betalar för fyra. Ja, så jag tar med mig Gustav. Jag tar med mig. Så är det. Tack, jag har. Är det switchable eller är det någonting annat? Permanent. Permanent. Och det är bara när det kommer in i spelet. Ja, absolut. Ja, blockat. Ja, jag tar en. Ta för jag. Sen är jag. Kommer det gå till chatt? Så det är Gud, vad blir det? Om den kontras så ska den exilas. Du har alla. Eller om den kontras. Ja, den kontras. Kan jag få det? Jo. Man har lik. En dag får två. Vi fick med tar lite på. Ja. Slutet är inte så. Ja, precis. Fisslar inte du några kontos? Vad sa du? Fisslar inte du några kontos? Nej, den där tar jag utav kontos. Kan jag fråga Jesper om du? Kom så tar vi lite, okej. Okay. Ja. Ja, vi ska anfalla. Ja. 12 goa. Yes. Sen spelar jag en. Ta upp till tom. Det kan gå bra. Ja. Okej, nu gör vi så. Dagen går i god väster. Ja. Det är två veckor. Vi kan se. Den är utan. Nej, det är ont. Va? Japp. Vart på svart. Ja. Så. När han slår in så lägger man kaps på honom. Japp. Jag har kört en rekordsörd i en halvspel på det. Ja, det är en procent vi tar på honom. Okej. Det är jag som slår också. Tappar honom på 2 gånger. 13. Så. Ja. Mina 2, 1, 3, 4. Länder då? 4. Visst. Jag vet inte. 1, 2, 1. Sämre reinforcement. Ja. Fast om du ska blocka. Ja. Så kanske jag ska ha en Och sen tappade jag mina poäng på 2 mål. Nej, 2 spel sen. Ja, och samma spelare. Men då har vi ingen vettigt play då. Det är bra. Det är lite taskigt. Ja, de 5 fick bara. Det är faktiskt min tal. Så jag tillbaka på 12-2. 15. Yes. Och Crash samma plastfick också, så man får kolla. Visst känns det som att det är samma kort eller något? Ja. Jag kör alltid. Nej. Kör. Ja, det är också. Och ta bort en gång och ta någon svart på honom. Kör. Nej, inte främst. Nej,
Jag tror han kommer att hjälpa mig, sa vi. Jag tror han kommer att hjälpa mig. Du glömde lätt för att ta dem. Jag tar mig en resa. Du tappar den först, förstår jag. Vadå då? Tar hon mamma? Så får jag den upptappa. Ja, då har Lilja. Det är mamma på den här borta. Tre, åtta, in. Jag vill inte den där som kommer så utkomna. Båda är helt stack. 14, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23. Är det nu här? Så. Det är rätt. Du har en alltså. Ja. Man vet. Jag tror att det är som skit. Så det är bara en också. Så. Nej. Nej. Bara ja, så. Ja, så. Okej. Japp. Okej. Okay. Ta dem. De kom från. Ja, du får fan gud. De kom från. Vilka var det de tog? Nej, alltså om du visar. Vem tar? De tror jag. Okej. Okay. Nej. Okej. Okay. Sen jag lägger upp. Ja, det är ändå 24 länder, vad fan var det? Ja, det är samma tid. Ska inte skriva så liksom. Nej. Phoenix. Ja. Vad ska jag va? 1-0 till mig. Go. Ja, jag får se. Ja, German token. Jawohl.
Ja, da var det litt sånn.